utifrån. Aj, mål! Vilket härligt skott! Och Linnér har inte ens... Det här är en fin boll som går fram till Somi. Ska han skjuta här? Försöker passa in centralt och här kommer målet! AFC Eskilstuna tar ledningen borta mot Akropolis. Namani. Vi spelar Somi. Somi vinner duellen mot Bergström och Somi tittar upp. Och det är ett jätteläge där inne. Somi tar sig lekande lätt förbi Stefan Karlsson och Samuel Namani skjuter. Godos kan han skicka in bollen bra! Och det är 1-0! Vilken strålande passning! Och Gabriel Somi. Och så vidare ut för Somis inlägg och där är Chidio. Gavos uppvaktas av Somi men han kommer loss. Han spelar med Gotham själv. Det gör han nu och det är farligt för där är Selin. Han skjuter och bollen räddas på... Somi. Namani! Och det är 2-0. Bollen nu avse. Och ju fler spelare där inne. Och där är ju Jesper Mans som trycker in 1-0 för AFC i den 29:e matchminuten. Det är han som får den. Här kommer Kensema. Kensema ställt in åt bakåt. Och Somi! Det är otroligt. Han flyttar fram halvskadad. Bollen ut för Somi. Bra yta för Somi som får in. Fin boll av Ismet Lushako. Bollen in sen och så kommer ju löpen. Lushako. Fin boll ut för Somi som skickar in den här på 1 och kommer i. Somi. Utmanar. Kommer inte förbi Ervik. Gör ett försök. Så finns det Somi här. Man kan få till inlägget. Ja, Bergström utmanar Somi. Lyckas. Somi. Där. Somi. Inlägget. Han har problem där igen. Och här är det Götesson. Och den chippen fram. Och nicken. Henrich. Gustafsson. Den bollen får inte Gustafsson framåt i banan. Istället så är det AC som får sista bollen sen. Går mot löper, hittar inte riktigt rätt. Han släpper ut sen och Gustafsson kommer på nytt. Tar sig förbi Ali. Bollen in, men där är Somi. Ali spelar också vidare. Då kommer Somi. Ja, han utmanar. Ja, det är bra. Missbedömer med lite grann där Lamani. Då kan det bli en omställning. Vi får släppa den vidare bakom ryggen. Ali ger väl också är det Naman. So he's bowling, headed towards Golden Over. A sea of green shirts. Somi kicks his feet at the byline, cuts his... Andolos überraschenden Thomas Hind den Dressing Goal geht Sander Dasten Ausgleich für Östersund also nicht lag Hit ist in der Matte den Algonquin wie treff bollen upp mot Namani. Jublar väl mest. Och det som ledde fram till 2-1 målet. Här kommer Somi. Ser lustigt ut.
Bollen kommer in. Namani. Sumi. Bra inspel. Där är Chidi och Medje. Lervik fyller på. Ytter som finns Ackerman. Bra löpning av Sumi. Utmanar. Somi nu. Utmanar mot Branne Falk. Och Somi fortsätter. Kommer nu ut. Somi bra. Så är den bollen kort. Får snabbt tillbaka den av Larsson. Sen och här kommer skott från honom igen. Passningen sen, Somi istället. Baptist sticker direkt. Ja, titta, han vänder. El Hashem, i kurat i El Iraq, tahdiden, min khilal man ushahide Al Amin Nakalat, kurat i jihat al-yumna. Bashar Hassan, ledei kurat ممتاز, Bashar, la'ab ma'a Virsu Bulis al-Iraniya.